Du skulle önska att jag skulle kunna lida. Jag kan ju lida du då. Kammarspelet Dödsdansen på måndag klockan 20 i ettan. När man får det påpekat för sig så är det ju rätt uppenbart. Tystnaden är en väldigt viktig del av Jan Troells filmskapande. Det blir ett filmkrönikan special om och med honom ikväll om en timme. Nu kan jag, utan att ljuga, säga att det blir en kanonföreställning. Hej, hjärtligt välkomna till den här festkonserten här i Stockholm på Slottsbacken. Det handlar om med pukor och trumpeter. Och det är så här att ikväll kommer ni få vara med om en ganska varierande musikunderhållning. Dels har vi Arméns trumkår, Livgardets dragonmusikkår och dessutom kommer de att rida samtidigt som de spelar. Sen har vi härliga gästartister. Det handlar om Lasse Berghagen, Pernilla Wahlgren och dessutom så ska Storkyrkan få vara med och ha en liten roll här ikväll. Kyrkklockorna förbereder sig nämligen för att delta i några stycken. Och dessutom så ska vi ha kanoner givetvis, för det handlar ju om militärer. Det ni hörde nu alldeles nyss här, det var Arméns musikkår under ledning av Mats Janhagen. Och det var under blågul fana av Viktor Widqvist. Nu kommer de att fortsätta med en hyllning till den här svenskättlingen Leroy Anderson som faktiskt skulle ha fyllt 100 år i år. En mycket, mycket, mycket populär kompositör av populärmusik förstås. Och nu, ja, de här solisterna, de trakterar ett ganska ovanligt instrument som jag hoppas att ni ser vad det är. Det är nämligen skrivmaskinen. Thank you.
år under ledning av Ole Hermansen. Ja, finska rytteriets marsch var det ni hörde. Och i Tyskland då kallas den här, med reservation för mitt tyska uttal, Schwedischer Reitermarsch. Och den handlar faktiskt om 30-åriga kriget, delvis den första delen som vi ska höra sen. Nu är det så, 29 man ska ni titta på som är här. 21 av dem är värnpliktiga. 20 av dem satt upp på en häst för första gången i februari igår. Det kanske är värt en liten applåd, det också. Övning, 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 säger Hermansen att de har praktiserat. Och nu ska vi få se ytterligare prov på vad det har gett resultat av. För nu kommer en svensk kavallerimarsch av Harry Särnklev. Och därefter kommer dragonmusikkåren avsluta med Der Pappenheimer Marsch. Marsch. Anledningen till att vi alla, ja, en stor och fin applåd för dem, och anledningen till att vi är här är Per-Erik Laksjö bland annat och Olof Karlander, chef för försvarsmusiken och kanslichef Beridna högvakten. Ja, Per-Erik, är det här en tradition? En festkonsert har vi nu efter en dag fylld av musik här i Stockholm. Ja, Beridna högvaktens stad har genomförts, men jag hade tillträtt som chef för Försvarsmusikcentrum i december månad. En mulen januari eftermiddag gick jag förbi här, stannade till, tittade upp och tänkte, här måste man kunna ha en konsert. Det där gick jag sen förbi Olof på kansliet, Beridna högvakten, och så diskuterade vi detta. Och ja, det var den här målbilden jag hade, och nu sitter vi här, och det tycker jag är himla trevligt. Så militärer står inte bara för traditioner, de kan skapa nya också. Men då tänkte jag faktiskt säga, i egenskap delvis som journalist, att när man läser om försvaret just nu så är det bara nedskärningar och nedskärningar. Det är ont om pengar. Hur kommer det sig ändå att vi står här idag, Olof? Försvaret har alltid haft ont om pengar. Så det är inget nytt. 1985 så hade man också en försvarsutredning, och den kom fram till att försvaret var tvungen att spara på sina hästar. Men då ställde svenska folket upp och bildade en förening som heter Föreningen för den vridna högvakten.
Och idag har vi över 20 000 människor och den föreningen köper in hästar, utbildar hästar och svarar för huvuddelen av Försvarsmaktens driftskostnader för hästarna. Och genom det här samarbetet så har det, är det möjligt att vi kan också genomföra Beridna högvaktens och försvarsmusikens dag. Det är tack vare våra sponsorer och alla våra medlemmar. Och kulturarv som ska föras fram i framtiden, misstänker jag. Hur rekryterar ni nu de unga människorna till det här? Finns det många unga som verkligen vill bli musiksoldater? Ja, det har varit en nedåtgående trend. Blåsmusikintresset i landet har väl inte ökat utan snart minskat. Så att det är min förhoppning att fler ungdomar i framtiden spelar blåsinstrument. Och att vi har möjligheten då att under ett eller några år kunna ha dem hos oss. Och de förebilder vi har bakom oss med både värnpliktiga och yrkesmusiker. Så min förhoppning är att det här ska kunna leva vidare. Så det här kan bli en tradition också? Ja, det hoppas jag. Det hoppas vi. Tack så mycket Olof Karlander och Per-Erik Laksjö. Tack ska ni ha. Då är det dags för kvällens första gästartist. Och det är en kvinna som har varit med i schlager. Hon är med ofta i musikalsammanhang. Det är en av Sveriges mest beundrade och älskade artister. Och ikväll så ska hon faktiskt också visa att hon är en första klassig storbandssångerska. Jag hälsar välkommen till Pernilla Wahlgren. The way you wear your hat, the way you sip your tea, the memory of all that. Oh no, they can't take that away from me. The way your smile just beams, the way you sing of key, the way you hop my dreams. Oh no, they can't take that away from me. We may never, never meet again on the bumpy road of love, but I always, always keep the memory. The way it changed my life. Oh no, they can't take that away from me. No, they can't take that away from me. From
Pernilla, stopp ett tag. Stopp ett tag? Stopp ett tag. Jag tror det här är fjärde gången som du framträder tillsammans med Arméns musikkår. Mm, det stämmer. Jag tror första gången var i Dalhalla och sen har vi blivit några nationaldagar och sådär. Och det är alltid lika trevligt att jobba med dig. Och som ett bevis för vår uppskattning så skulle jag vilja utse dig till hedersmedlem i Arméns musikkår. Ah! Och då kommer Pernilla bli den fjärde hedersmedlemmen i Arméns musikkår. De tidigare är Roger Pontare, han har också fått en sån här. Kjell Lönnå och den ryska trumpetaren Tanja Arinina. Så att då är det dags för mig att överlämna denna basker. Ska jag hålla din mick eller? Ja, det kanske är bäst. Mm. Jag känner mig jättehedrad. Det var så. Tack så mycket. Arméns musikkårs fjärde hedersmedlem. Och hon ska få en uppgift här innan hon går ner från scenen. Hon ska få slå in nästa marsch som blir marschen i täten av den svenska marschkungen Sam Rydberg. Varsågod. Oj, oj, oj. Varsågod, ta plats här. Tack så mycket. Okej. Thank you.
så mycket, Mats Janhagen och Arméns musikkår. Tack också Pernilla Wagelgren som nu också alltså är medlem i Arméns musikkår. Ja, det är ju så att försvarets musikkårer består också av ytterligare en kår. Och nu kommer det handla om trummor. Arméns trumkår har alltså inte bara trummor utan de har också blåsare. Dessutom byter de skepnad och jag har fått höra ibland och blir också ett så kallat underhållningsband. Men här ikväll så är de nöjda med vädret. De hade nog hoppats på lite kallare väder för då är det nämligen så att är det vinterväder då är det bara trumkåren som funkar här av alla musikkårerna. Det är nämligen så att trummor är ju inte så väderkänsliga. Nu ska vi se om de kommer. Och Arméns trumkår är under ledning av Tommy Törner. Musikens roll, det är faktiskt inte bara fest och pompa och ståt, utan det kan också vara någonting som ger tröst, som är någonting att luta sig mot också i svåra tider. Det är så här att det stycke ni strax ska få höra krävdes det ett telefonsamtal till Hollywood för. Eller rättare sagt en Hollywood-kompositör. Det är nämligen så att när det gäller rättigheter och sådär kan det bli ganska dyrt om man inte hör sig för med Hollywood. Så Per-Erik Laksjö, ni såg nyss här, chef för försvarsmusiken, han ringde till New York för att prata med mannen bakom A Hymn to the Fallen.
Det handlar om filmen Saving Private Ryan, som några av er kanske har sett. Nu har vi alltså fått tillstånd. Hymn to the Fallen ska spelas här ikväll. Och förutom musikanterna bakom mig, musikerna, så ser ni också att det har samlats en gosskör vid statyn här vid Gustav den tredje. Och det är Sankt Laurenzi gosskör från Sollentuna församling som nu ska framföra A Hymn to the Fallen tillsammans med Mats Janhagen och Arméns musikkår. Thank you.
Mats Janhagen, Arméns musikkår och Laurentzi Goss kör från Sollentuna av John Williams, Hymn to the Fallen. Militärmusik förknippas för många svenska, tror jag, och framförallt stockholmare av Vaktparaden. Och nästa artist, han lovsjunger ofta Stockholm och har dessutom ett mycket stort hjärta för just Vaktparaden. Nu ska han framföra sin eget skrivna låt och det handlar om ingen mindre än Lasse Berghagen med Stockholm i mitt hjärta. Solljuset stiger ur havet, spelar i koppar och glas. Stockholm i gryningen strålar som var hon en gyllene vas. Med blommor från Östersjöns länder, med ängsort från ekarnas sal. En skönhet på urvärjets stränder, Mälarens djupa vid stad. Här kommer kören in nu. Stockholm i mitt hjärta. Ja, det nu. Åldrad i ungdomlig grönska, öarnas stad, det är du. Av städer jag känner i världen, är du den stad som fått allt genom Mälarens kärlek till havet. En blandning av sött och salt. Solljuset dansar på fjärden, det glittrar för stort och för smått. För träkåken uppe på söder, men även för konungens slott. Det pornar i fisket lika strömmar, det valsar i Mälarens famn. Det skymmer och skänker oss drömmar, sjungandes sjöstadens namn. Och så kören. Stockholm i mitt hjärta, låt mig besjunga dig nu. Bara nu. Åldrad i ungdomlig grönska, öarnas stad är du. Vad städer jag känner i världen, är du den stad som får allt genom Mälarens kärlek. Säg, hör du musiken och skratten från Djurgården och Gröna Lund? En lovsång till Stockholm i natten från skärgårdens vikar och sund. Genom Mälarens kärlek till havet, en blandning av sött och salt. Mina damer och herrar, Lasse Berghagen, som befinner sig, misstänker jag, är det här, Lasse, Stockholms hjärta, där vi står nu. Slottsbacken, Stockholm, Gamla stan. Jag tycker det. Jag tycker det. Du har Strömmen där. Mm. Och du har Slussen där. Och jag skrev Stockholm i mitt hjärta som ett beställningsverk faktiskt.
Och gick här i stan och funderade hur jag skulle kunna få kvintessensen av vad Stockholm är. Och det upptäckte jag en tidig morgon vid Slussen när jag såg, upptäckte just det här fascinerande med Mälaren som söker sig ut i Saltsjön. Och det blev då en blandning av sött och salt. Världens vackraste huvudstad. Ja, det är fler som tycker. Och världens kanske vackraste låt, får vi säga. Och jag bockar. Ja. Tack. Och sen måste jag fråga dig, beridna högvakten. Då bara, ni ser inte riktigt det, men det bara gnistrar till i ögonen på Lasse då när jag säger beridna högvakten. Ja, hur kommer det sig? Jag har varit supporter, eller ska säga ambassadör för beridna högvakten i många, många år. Det är så viktigt det som blev sagt, att den klarar sig inte utan medlemmar. Så ni som sitter här och ni som är hemma, ställ upp nu och låt oss behålla den fantastiska beridna högvakten. Får vi den se, är inte gratis. Får vi se dig sjunga till häst någon gång, tror du? Till häst? Ja. Gamla svarten. Tack så hemskt mycket, Lasse. Stort tack. Jag är stolt och hedrad att ni bjöd in mig. Tack ska du ha. Tack ska ni ha. Tack så hemskt mycket. En applåd för orkestern också. Mats Janhagen och Arméns musikkår. Tack så mycket, Lasse. Och nu är det så att jag sa tidigare här ikväll att vi ska få hjälp av klockor i Storkyrkan. Vi ska få hjälp av kanoner. Och för er som känner till 1812, förbered er neder. Det handlar om Tchaikovskis ouvertyr. Är alla beredda? Då är det dags för 1812. Thank you.
Thank you.
Hagen. Tack Tchaikovsky, tack er. Tack alla ni här. Tack så mycket Lasse Berghagen, Pernilla Wahlgren. Tack alla musiker framför på scenen. Tack gosskören från Sollentuna, Laurenti. Tack så hemskt mycket för ikväll. Tack alla ni som har varit här på Slottsbacken i afton. Tack alla ni där hemma som har tittat på oss. Och därmed så vill jag önska er en fortsatt trevlig afton. Tack för denna festkonsert där vi nu avslutar med pukor och trumpeter. Tack så hemskt mycket.
Alla med? Are you with me? Kör! Jag tappar håret. Sånt här drag ska det vara som vi har längtat. På fredag, premiär, Dubido. Musik är så viktigt. Den här låten till exempel är det många som har fina minnen till. Det är just sånt här vi sysslar med i videokväll hos mig. Då sitter jag och en gäst och pratar om härliga och känsliga saker. Precis som vi brukar. Det är ju lite konstigt i kanalerna här på SVT just nu. All right. Men här hos mig är det lugnt och skönt som vanligt. Fast på tisdagar och lite senare. Det är konstigt. Videokväll hos Lok, precis som förr, fast klockan 21 i ettan. När Debatt startar för säsongen så gör de det med besked. FRA-lagen ska diskuteras om en timme. Sen kan du både se och höra Tommy Körberg och hans band The Maniacs av årgång 1966 i 60s från i förrgår om en timme och 45 minuter. Jag kan tänka mig att det är många där ute som undrar om filmkrönikan kommer tillbaka. Svaret är nej, fast det är ett nej med modifikation. Filmkrönikan som sådan kommer aldrig komma tillbaka. Däremot kan det komma ett filmprogram, men det finns inget sånt beslut fattat än. Men det finns ju lite kvar av den filmkrönika som varit, till exempel den här specialaren.